Jag heter Pontus och det här är min cykelverkstad. Citycykel har ju funnits på den här platsen sedan 40-50-talet. Det är lite oklart exakt datum, men sedan länge. Så de här väggarna har många minnen, skulle man kunna säga. Den största fördelen för kunden att få hämta ut den hos sin cykel hos en servicepartner är naturligtvis att vi kan kontrollera den och skruva ihop den fackmannamässigt. Så att det inte dyker upp några konstigheter på vägen, kan vi säga. En stor fördel för mig som handlare att jobba med Bikester är ju att jag får ju dels en ny kund och en möjlighet att få uppföljning och service. Och så får jag ju synas med ett bredare nätverk som Bikester har tillgång till. Så att jag skulle säga att det är ett win-win. Som nystartad så har man kanske inte det kapitalet för att köpa på sig ett stort lager med cyklar. Så servicepartner har varit en verkligen liksom en lösning på ett problem som jag hade. Min målsättning med Citycykel och serviceverkstad är just att vara känd som kanske inte stans billigaste cykelverkstad, men nog den snabbaste och bästa. Jag är väldigt mån om att arbetena som vi gör här utförs korrekt enligt konstnärliga regler. Det är högsta prioritet.